knappt ett dygn kvar till matchstart. Jag har precis varit här på Real Madrids sista öppna träning och enligt journalisterna här så verkar det som Luis Enrique är än mer hatad i Madrid än vad Luis Figo någonsin var i Barcelona. På träningen var det väl inga större nyheter, i så fall var det att både Pepe och Sergio Ramos tränade fullt och bägge bör kunna vara med i startelvan. Däremot så utlovade Carlo Ancelotti en överraskning i startelvan på presskonferensen. Den kan jag inte riktigt se vilken den skulle vara, men den som lever får se. Det som helt klart är att det kommer bli en fantastisk match. Real Madrid är ju en oerhörd form, öser in mål och Barcelona har än så länge inte släppt in ett enda mål i ligan. Det kommer bli kul imorgon.